och hennes hår. Oh, det låter som att fettet, alltså man kunde typ steka i hennes hårfett. Men var det inte du som fick det där jättelånga hårstrån? Just i min mat. Och jag, oh, så, det ser så pubis hårt ut. Hallå! Det är jag som är Lina, om ni inte känner igen mig. Jag känner igen några av er i alla fall. Det kommer massor sen också. Och glöm inte att det kommer ett asbra band sen också. De ska vi se. Ja, nej men det finns alkohol här, det finns gott sällskap. Bara kötta liksom. Och här på dansgolvet så ska vi festa ikväll. Så följ med mig till baren, allihopa fan. Ta en till öl, ta flera. Vi kör. Yeah. Let's go, ja! Woo! Alltså fan, jag måste ha en bärs. Har du någon fler med dig eller? Nej, det har jag inte. Det är det sista, kan du inte få en liten slurre då? Nej, fan, det är mitt. Fuck you då. Alltså... What the fuck? Vad fan är det med folk som har deep talk på en fest? Men de kanske inte har något annat tillfälle för det. Ja, men vad fan, då går det väl inte att sitta och snacka om någonting. Då sitter de ju bara så här. Ja, jag älskar dig. Nej, jag älskar dig mer. Och du är bäst. Sju timmar kan de sitta bara. Just det. Det värsta det är när de börjar grina. Och så sitter de där hela kvällen. Ja, eller hur? Jag och Freja var på. Det är dyngraka som bara spyr känslor och... Så jävla drygt. Så pratar jag inte, förstår du inte? Släpp loss fan. Ja. Äh, nu blir det fan en Bertil alltså. Tycker du blir en Bertil? Ja, nu blir det en Berit. Sa du något förut förresten? Nej. Eller jag tänkte på den här grejen när vi var på festen. Felix! Ser du att han är där borta? Men han tittar på mig. Gör han? Ja! Okay. Eller jag tror det. Tror han vill något? Prata med honom. Men, ska jag det? Ja! Gör det. Borde jag verkligen det då? Ja! Kom! Vi dansar! Nej. Jo! Nej, jag vill inte alltså. Dansa! Tja, har du en tändare jag kan förlåna? Ja, visst. Tack. Sjukt nice fest alltså. Ja, Ebon förresten. Ja, trevligt. Simon. Jag känner inte så många här, men... Nej. Jag känner inte så många heller. Men jag har några vänner som jag kommer. Mm. Ja, jag också. Jag har sett någon bekant kanske, men jag är inte så bra på att prata med folk. Tack så mycket. Hej. Ja, tack. Tack, schysst. Kristin och Fredrik. Ja, hej Kristin. Ebon. Hej. Ebon. Hur läget? Har ni fått i någonting eller? Ja, fan. Gött. Vad kul att du sa det. Eller bjöd mig. Ja, of course. Va? Ja, jag ska vara... Jag kommer snart. Vad är det med henne?
Nej, men hon är väl som hon är. Nej, men typ som ett husdjur. Ja, jag har också husdjur, en katt. Men de är i alla fall lite självständiga. Ja. Nej, men du verkar vara mycket med henne. Jo. Nej, men skit i henne. Så viktig är hon inte. Förlåt, jag köper en ny öl åt dig. Nej, jo, men jag gör det. Vänta. Hej! Åh, får man bjuda på en öl? Ja, du kan, ja. Ja, jag skulle vara till en annan, men du kan ta den. Fan, vad schysst. Skål. Vem är du? Jag är här med Freja, typ. Freja? Nej, jag vet faktiskt inte alls vem det är. Alltså, jag vet inte så många ikväll, jag vet inte. Just det skulle komma något band också, va? Ja! Mina kompisar kommer, men deras tåg var lite sent och sen så skulle de ta en buss och sen ska de gå från bussen så här. Det kommer nog ta ett tag, men de kommer sen. Okej. Okay. Hur är det med dig? Jo, det är bra. Jag är så jävla trött på folk bara. Folk som inte kan lyssna, du vet. Är fan skit. Förlåt. Det... Nej, men du! Vadå? Ursäkta? Vi behöver lite sånt här. Vad är det för något? Det här är termos tequila. Okej. Okay. Det är tequila i en helt vanlig termos. Man häller upp så och sen så tar man lite... Det är salt. Oj. Det är salt, jag lovar. Okay. Slicka lite på handen. Precis, så. Okej, okay. Och sen så. Har du ingen citron? Nej, okay. Livet är surt, vi bara kör. Och så slickar du den och så shottar du den här. Okej, okay. Kör då. Ett, två, tre. Var har du varit? Ja, va? Jag har varit här. Här? Jag har letat efter dig. Ja, har du? Ja. Ja. Jaha. Va? Va? Vadå, ville du säga någonting? Nej, vad är det med dig? Nej, inget. Det är fint. Jaha. Det är jättebra, ser du inte att det är bra? Jo, skitbra. Vad fånar du? Vad håller du på med? Ja. Jag går in i alla fall. Jag klarar mig bra. Okej. Mm. Okej. Jag går in.
prata med. Jag säger någonting då. Hallå, tjena. Jag tänkte prata lite i och med att bandet inte är här. Var är bandet? Freja, kan du komma upp? Freja här ska läsa en dikt för oss. Freja. Hon, va? Är du lite blyg? Kom upp, kom. Jag bits inte, kom. Jag är inget djur. Eller jag kanske är ditt lilla husdjur. Jag vet inte. Nej, men du som är så frispråkig, du kan komma upp och säga vad du tycker. Ja. Kom. Du är så bra på det. Nej. Ja, finns det någon här inne som är på riktigt? Jag kanske brydde mig om det på riktigt. Jag kanske gjorde det. Vänta! Har du en tändare? Nej, jag... Du glömde den tillbaka. Ah!